Idag onsdag 22 maj i 2013 är en historisk dag för Olden och Stryn kommuner. Två gigantskip besöker Olden, Independence of the Seas och MS Queen Elizabeth. Här seglar Independence of the Seas, som är det fjärde största kryssskip i världen, in den vackra Nordfjorden med destination Olden. Grytidlig onsdagsmorgon. Independence of the Seas med sin 338 meter är i Olden för första gången och är det största kryssskipet som någon gång har besökt Olden. Så detta är en historisk dag i Nordfjorden. Det är första gången två slika gigantskip besöker Olden samtidigt. Så det var ett stort mottagelsesapparat i sving på land för att ta emot alla dessa turisterna som ville se sig. Independence of the Seas är 68 meter från kölen till mastetopparna och har flera svämmebassäng här på överste däck. Ett tiotal bussar stod klara på kajen för att transportera turister runt om i Nordfjord. Två tomma stod och ett par engelska toetasiga bussar var också tillgängliga. MS Queen Elizabeth med sina 294 meter är också som gigantskip att räkna och må ligga ut på fjorden idag. Slupparna gick i skytteltrafik mellan land och MS Queen Elizabeth som låg uppankrad ute på fjorden. Inte alla turisterna valde att ta bussturer. Många gick turer runt om i bygden, besökte butiker och andra serveringheter som det finns många av här. Kring 7000 turister var i land från dessa två gigantskipar, var det fortalt, och dubblade därmed i byatal i Stryn kommune denna dagen.